Hallå allesammans. Idag så spelar vi Minecraft. Let's play Minecraft. Del 1 kan vi spela. Vi har redan varit inne på den lite. Ja, jag har varit inne på den ganska mycket. Fast, eller, vi har bara... Eller ja, jag är hemma med en kompis och så. Och... Ja, vi står ut den här morgonen. Ja, det var... Vi har bara spelat på den 2 dagar. Alltså vi har varit 2 dagar sen, ja. Sen startar. Ja, och sen så eller alltså det är bara en singleplay-värld som vi har gjort min ena data. Och sen öppnar vi den till LAN och sen, ja. Så kör vi på den nu. Och precis som vi nämnde om vi hittar 18 diamonds. Ja, eller 16. Ja, men har vi massa iron och iron armor och massa mat och massa. Och det är en massa creepers som springs hela tiden, det är asjobbigt. Mm, så vi har, innan vi börjar spela in det så har vi byggt ut på allting. Ja. Ja, men ni kan se här, 16 diamond, 62 iron och massa sånt. Och emerald. Ja. Och vi har hittat själv. Ja, vi har hittat innan också. Vi har hittat all smaragd också själv. Mm. Så. Ja, men så vi har byggt lite här. Vi hittade en by och så bodde vi i den och så har vi gjort den här. Det är typ ett förråd. Ja, just det, vi ska göra säng också. Det ska jag göra nu. Här inne har vi också sådär. Här. Vet. Ja, så. Kan jag ta den? Ja, visst. Vänta, om du har den. Då har vi den. Vad gör? Det är 2 enchanter ryggsäck. Vad ska vi ha? Ull här. 3 ull. 1, 2, 3. Och 1, 2, 3. Så vi har försökt denna byn lite. Ja, så vi har byggt ut här. Med clean stone. Boom. Så vi har satt in enchanting-tablen i det där med stora... Vänta, där kan vi ha enchanting-tablen. Sen kan vi ha en massa böcker runt där. Va? Det är så rummet har byggt där. Alltså det här borta. Där det satt. Mm. Här kan vi bygga det där rummet ju. Ska jag gå bort din säng då? Fuck. Och ta bort din säng då. Okej. Okay. Nej men... Jag får sitta där. Ja, nej. Ja, men så vi... Ja, då 2 och så spelar vi. Ja. Den ena är bättre än den andra. Ja. Är det rätt som jag ska ha? Jag går och hugger lite träen. Jag hugger lite trä om det är okej. Men, ja. Så. Varför är jag fortfarande uppe på kondinaterna? Jag vet inte. Jag skulle... Fick vi någon kol med oss uppåt? Och jag är level 18 nu. Oj jävlar, jag är level 11. Ska vi tjanta mina grejer? Han ser man kunde ju tjanta en diamant... Eller diamanter. Så de blir dubbelt så mycket. Vänta, samma man... Nej, varför tänkte ni inte på det? Vadå? Jag skulle hitta diamanter med det där enchantade diamantpickaxen. Då får man 4 av varje. Nej, men det var en speciell enchantarna. Ja, var lägger du den där grejen nu igen? Vilken då? Här är enchanten. Jag har enchanten. Vi måste ha såna bokhyllor. Mm. Jag ska enchanta lite här. Vänta, det kanske inte är glömt. Nej, de är sönder nästan. Ska vi göra diamond eller nej? Nej, vi... Men vad ska vi göra med diamonden? Men kan jag göra en... Minecraft? Har du mycket har du på din röst? Så. Ja, så men han kommer nog inte höra Ludvig så mycket, men... Ja. Vi kunde ju ha suttit ihop din och min, sen kunde du ha craftat en ny. Vilken då? Alltså du ger mig din armor så sätter jag upp den så. Sen gör du en armor. Ja, men ge du mig din armor då. Så får jag göra ner. Mm. Iron, det ligger där inne va? Mm. Det ligger där. Jag vet. Fan, alltså den där botten ser jag knappt. Ska vi se. Du,
Så, ska jag gå och köra ut. Men gå då, fitto. Spring! Ah, nej. Ja, det är inte så mycket. Vadå? Jag tryckte i. Shit, kom fan. Okej, okay, jag är level 8. Nu kan jag få en asbra armor. Fast nu, Vadå? Jag är så bra. Projectile Protection 2. Det är inget. Projectile protection 1. Jag vet inte vad man ska projectile protection. Ni borde jag väl få bra här. Vad är det högsta brännan? Projectile, men jag vill inte ha projectile protection. 8 är högsta en. Protection, tack. Ja, jag får bara ut det till 8 ju. Jag fick projectile protection på all typ. Jag har bara 8. Vill du ha 8? Jag har det där. Ja. Finns det där med? Nej, jag vet. Men ta inte så mycket. Vad är torns? Ta ett. Protection 1. Om du får projektad protection där så får du askemt. Nej, men det var bra. Kolla min då. Okej. Jag var en här med. Det är asmycket så. Ja. Jag också noll. Nej. Men Donja. Jag ska lära ner texterpack också. Efter den här videon. Vad ska vi göra? Vad ska vi göra nu? Ska vi bygga lite eller vad? Ja, men det är roligt att kolla på en. Det missar vi helt. Ja. Ja. Vi får gärna prenumerera på videon. Ja. Det ja. Men det kanske inte kommer ut varje vecka. Men akta! Ludvig! Ja. Ska jag kommer ut in i stolen. Några till denna veckan. Ja. För vi kanske ska så. Ja, denna veckan. På lördag så. Ja, så ifall så det. Ja. Vad ska vi göra? Han står det. Oj, jävla mus som har växt. Oj, ja. Ta allt. En hel utom en har växt upp. Typ morötter eller något. Morötter är riktigt bra. Mm. Ja. Bröd också. Mm. De är nästan lika mycket typ. Ja, bröd gör lite mer. Mm. Oh, jävla mör! Mm. Nej! Oh, fel. Jag tar lite mer som vill. Jag ska fixa klotten här. Så. Potatis! Fast det suger. Mm, potatis är sämst. Ja, fast man får riktigt mycket av det. Eller man får riktigt mycket potatis av en sån. Ja, men det hjälper inte som är. Alltså vi kan borde göra en ho också. Ho? Ja. Kolla, de har börjat sprinta. Men inte om diamond. Nej, för fan. Det är bara slöseri. Ja, okej, nu har jag 30 sådana. Jag ska gå in och crafta lite bröd. Vänta, vi har asmycket wheat här också. Vi har typ 64 också. Mm. Så jag craftar lite. Typ 64 och 32. Mm. Ja, det är som bil. Jag hittar inte in på bil. Ja, där var det. Där är ju. Ja, man har inte så mycket att säga. Visst. Nej. Ja, där fanns tre. Har vi slut på allting? Vi behöver en massa seeds. Åh, där har vi fem. Ja, kom hit med alla seeds. Jag har massa bröd. Du har kanske ska få ett racer tentbord. Yeah! Ja, man planterar.
plantera lite seeds här, det är roligt. Roligt att kolla på. Ja. Nej, men vi är kanske lite tråkiga, men ja. Vi ska göra det. Det är bara det som finns på den här världen. Vi började mellan ett sånt här och ett sånt tempel där borta. Ja, så vi fick typ guld och iron direkt. Så vi behövde inte göra några träsaker och sånt. Det var ganska bra. Ja, så oh, shit, det var en jävligt tur var det. Mm. Det börjar bli natt, Ludvig. Oh, ska vi köra zombies eller? Ja. Eller jag vet inte. Nej, vi kör inte. Det är inte roligt om vi är fri. Om vi... Men nästa gång kommer vi säkert. Vi har varit lite uppe att göra nu. Vi har kört zombie de andra nätterna och det har gått jävligt. Jobbigt. De har sprängit jävligt nu. Så det är lite synd. Vi har så mycket saker på mig. Ja, kolla hur mycket sil vi har. Ja. Jag har 43 bröd. Ska du ha bröd? Ja, bröd. Jag vet inte. Vi kan göra bröd. Ja, jag kan dela upp det. Så jag kör 2 får du så får jag 21. Ta det, hoppa ner. 15 har jag, dricka. Ja, men du fick 21 av mig också. Kan jag få lite då, för jag har bara 21. Var är det någonstans? Bakom dig. Ja. Men det räcker så. Ja, jag har 21. Nej, inte kol. Det är kol, inte mat. Nej. Jo, det är jättemat. Men det är gott. Ja, nej. Fan, det är ju och papper. Vi ska fighta zombies. Vi springer till vårt hus. Jag måste ta med mitt svärd och lina av min picket. Spring då! Vi snarare har ett dåligt tempor. Ja, bra. Nej, det är inte så bra, men ja. Bättre än inget. Kolla, smaragd och allting skit. Nej. Jävlar, vi har det så mycket lapis. Varför inte grilla guldet? Behöver guld och... Ja, men det är onödigt. Men det ska vara ett guldsvärd. Det varar ingenting, det varar mer än läder. Guldsvärd? Mm. Det är fan fullt coolt, alltså. Det är onödigt. Det är fan rönt. Ja, det är täckt bägge det. Kolla. Oh yeah. Det varar ingenting. Ja, jag vet. Vad ska vi göra med diamanten? Det gör ingenting. Det är ju samma. Det spår lite. Spår lite. Vad fan, jag ska inte. Ska vi göra en sån? Nej, jag vet inte. Kom nu. Nej, inte diamanten. Eller det gör vi sen när vi har råd. Oh yeah. Golden sword. Samkoll med. Fan, det är helt guldigt för det är fan tok. Jag har rätt svärd. Men det kan inte samse. Bara för att inte gick stage back. Ja, och det är bäst. Nej, nu ska jag skaffa den. Men det är snyggt. Efter den här natten får vi ta och... jag skulle nog rekommendera att han heter GQ Sixpack. Ja, eller något annat. Ja. Mm, men det är väldigt snyggt. Just det, du har inte satt på monstren. Ska jag göra det? Ja. Eller nej, vänta. Jag tror vi ändrar den här episoden här. Tack för att ni tittar. Subscribe gärna och gilla och allt sånt. Skit och kommentera vad fan ni vill. Hej då!